Stora blandar en tredjedel saft och två tredjedelar vatten i ett glas. Okay. I ett dubbelt så stort glas blandar Peter en fjärdedel saft och tre fjärdedelar vatten. Sen häller i de båda glasen i en tillbringare. Hur stor andel av innehållet i tillbringare är då saft? Så vi tänker på glas här nu då. Ingen betydelse egentligen. Hur stor är det? Vill du göra det till liter eller sånt? Men om du kan inte se eller x bara. Men om du kan inte se det så tänkte jag att det här är 100 milliliter. Eller, ja, vi pratar om en tredjedel. Så tar jag här 120 milliliter nu då. Och Peter har 240 milliliter. Då. Så om en tredjedel är en tredjedel av 120, då är det 40 milliliter saft för Tora nu då. Och sen här är Peter. Det betyder att 80 milliliter vatten. För Peter så är det en fjärdedel av 240. Då har du 60 milliliter saft. Det betyder att 180 milliliter vatten. Okej. Hur stor andel av innehållet i tillbringare är då saft? Så vi har 40 plus 60. Vi har 100 genom 360. Så har vi 10, 36 delar. Och förkortar vi med 2. Så har vi 5, 18 delar saft. Okej. Det här sättet att förklara är ju i nivå, om man ser så, att man har fattat den. Men om jag skulle säga att det här är x och det här är ju 2x, dubbelt så stor. Så en tredjedel av x är ju x genom 3 är ju saft för Tora. För Peter har du en fjärdedel 2x, alltså x genom 2 som är saft. Så vi är bara intresserade på saft just nu. Så har du x genom 3 addera med x genom 2. Förlänger jag den här med 2. Den här med 3. Så har jag 2x addera med 3x genom 6. Så har jag 5x genom 6. Så andelen nu är ju saft 5. X genom 6 och hela nu har blivit 3x. Och vi har vad heter den nu då? Vi har ju osynlig etta där, så om vi förlänger den här med 6 så får vi 5x genom 6 och sen vi har 18 menar jag. 18x genom 6. Och kan man stryka dem
Då får vi 5x 18 delar. X. Och x blir 1 också. Så får vi 5 18 delar. Det här sättet att förklara är mer än i alla fall. Men som du ser, du fick också samma svar. 5 18 delar saft i dem. Kanske den här som är lite spärret på dig att förstå då, den här. Vad har jag gjort här? Men om jag skulle skriva här nu, 5 sjättedelar, nej 5x menar det. Sjättedelar, dividera med 3x. Då kan du ha 5x genom 6, multiplicera med, byter du platsen, 1 genom 3x. Så har du 5x genom 18x. Och täljaren och nämnaren är lika, då blir det 1, så har du 5 18 delar saft. Så svar här, 5 18 delar. Åttonde delar, menar det.